Hej och välkommen till Morningstar. Sitter och kör bil idag. Och så satt jag här och funderade lite grann och tänkte att ser du vad jag har på min arm här, kan du se det? Det är faktiskt en reflex. Det är väldigt bra att ha reflex när man är ute på kvällarna. När det är mörkt alltså. För om man inte har reflex, jag har en svart jacka, om man inte har någon reflex då syns man ju ingenting. För även om bilen har en stark ljus kanske och lyser på en svart jacka och svarta brallor, så syns man inte. Därför är det viktigt att man har en reflex. Och vet du vad reflexen gör? Den reflekterar tillbaks ljuset. Så att bilens lampor lyser. Nu ska vi se vad jag är, nu känns det fel här. Bilens lampor, de lyser. Och så kommer det på reflexen och då syns man jättebra för att då speglar ljuset vidare. Och så kanske man till och kör, det är väldigt bra. Men så tänkte jag så här, så är det ju för oss som tror på Jesus. Vi är också som reflexer som reflekterar det som Gud gör, vill säga. Så att när vi är kristna och tror på Jesus och berättar om Bibeln eller lever som han vill, då är vi precis som reflexer som Gud lyser på dig och på mig, och så får vi lysa vidare till andra. Och så får de också uppleva Gud och hans kraft och allt det som är så fantastiskt. Och du vet, reflexen som har här, den är inte speciellt duktig. Den bara är ju där på armen. Och så skickar den tillbaka ljuset. Och du och jag behöver inte heller vara så illa duktiga. Vi ska bara vara de som vi är, som Gud har skapat oss till att vara. Så när vi lever vårt liv med Jesus, då kommer vi bli som reflexer. Så de får förstå att Jesus och att Gud, att det är fantastiskt att tro på. Det är bra. Det kommer jag att tänka på när jag såg reflexen. Ha en bra dag. Vi ses. Hej då.